Fem gör ett fynd. Du är lite otränad. Jag tror att det kan bli kul, men... Förstår vad du menar. Skulle inte tro något spännande händer här i trakten. Inte skymten av pojkarna någonstans. Blir det som avtalat imorgon? Kläm inte! Spela oberörd! Vill inte att de får några vilda idéer. Ska bli. Lita på mig. De behöver stålarna. George! Ann! Nu kom ni lagom. Mamma säger att Mrs. Finiston just har börjat ta emot betalande. Va? Bondens fru? De får försöka rädda gården. Från vad då? De behöver pengarna, dumma. De har väl bott här sedan Hedenhös? Finistons på Finiston gård? Hjälp! Hallå! Hjälp! Stopp! Håll du på med? Vad är det som händer? Haja, är du nöjd nu? Vem bryr sig? Inte jag i alla fall. Tror ni vi får lov att köra traktor? Inte om du kör så där, tror jag. Uppföring nu, Timmy. Åh, hejsan. Vi är från Kiringården. Jag hoppas att vi väntade. Väl bäst ni kommer in. Förmodar jag. Det var de mesta tvingar jag har sett. Nej, men kära någon, jag hade inte väntat er så tidigt. Hur står det till, Mrs. Finiston? Jag heter Julian och det här är min bror och syster, Dick och Ann. Jag är deras kusin George, plus Timmy. George? Men jag tänkte lägga flickor. Ta det lugnt bara. Säg det, George. Jag är flicka. Såklart du är. Jag av alla människor borde inte bli så förvånad. Nu, är ni hungriga? Gissa! Jag bakar lite bullar till teet och så får ni träffa de andra. Harry, du tar med flickorna upp och Harry, du visar pojkarna. Ni har inget emot att sova i ladan, väl? Suveränt! Inte alls. Vad heter du? Harry. Och du då? Harry. Förstår ni? Ett är smeknamn för Henry och det andra för Harriet. Och jag förmodar George är smeknamn för Georgina. Lustigt att vissa flickor vill vara pojkar. Det är hans rum. Vems? Den amerikanska pojkens. Harrys egentligen. Och det här är ert. Gulligt. Var sover du då? I ladan. Det här är mitt rum egentligen. Oj då. Är det något ni behöver så säg till. Inte konstigt att de inte är vänliga. Vad skulle ni tycka? Mrs. Finiston måste vara helt utsliten. Ni skulle ha sett pojkens rum. Så var och en bäddar sin egen säng. Precis som vi gör hemma. Snyggt sommarlov det här verkar bli. Man vet aldrig. Men vi har ju aldrig blivit utan något äventyr hittills. Oj, vilket kalas! Vi hoppas vi inte ger er för mycket arbete. För mycket arbete? Bry dig inte om dig, farfar. När jag var pojk så... Hej på dig! Vem är du då? Du, Trevor. Titta, vi har fått fler gäster. Var är den amerikanska slingan? Jag har en gås upplockad med. Men strunt i det nu. Slå dig ner och drick ditt te. Jag har inte tid med te. Ge mig en smörgås så tar jag med den. Vi hjälper dig, pappa. Men ni skulle ju ta disken, sa ni. Vi diskar, Mrs. Finiston. Då kommer vi att känna oss precis som hemma. Hej, gott folk. Kommer vi för sent? Nej. Vad är ni för ena? Vi är kusiner. Vi hyr här. Hyr? Gammalt ruckel. Åh, kolla tårtan! Oh boy, vilken dag. Ni skulle se allt jag köpt. Te. Kan inte jag få en läsk? Jag hämtar saft åt dig. Låt han hämta själv. Slängel.
Jag går. Vissa här i huset gör mig rent sjuk. Åh, kolla in jycken. Du, vill du ha? Han är min. Och han tar emot mat från främlingar. Tusen. Här har du. Han rör den inte. Bäst att plocka upp den, eller hur? Det spelar ingen roll. Jag plockar upp den senare. Ma'am, jag skulle vilja ha en pratstund med er frun senare. Den där saken vi diskuterade. Jo, visst. Naturligtvis. Hej, gubben. Nu är vi här. Det är vackert här. Ja, det är det. Ser du, där nere, Bödelslunden är det. Och där, Tattarskogen. Men ingen vet längre vem det var som blev hängd i Bödelslunden. Eller om tattar bodde i Tattarskogen, men minnet lever kvar. Så länge gården finns. Har den funnits här länge? Seklar. Det har varit en fin stånd på gården i hundratals år. Oj. Men nu är det sämre ställt. Måste ni flytta, tror du? Över min döda kropp, lilla fröken. Vi har klarat oss så här långt. Vi har sett slottet komma och gå. Vilket slott? Finnestons slott. Du ser dem. Stora högarna på marken där borta. Allt som finns kvar. En eldsvåda, sägs det, på den romantiska tiden. Ett fint, stort slott var det. Pengar fanns det. Då för tiden. Kan väl hjälpa er bli av med sakerna. Men uppriktigt sagt, Mrs. Finnington, kvaliteten. Jag vet att de är buckliga, men de är mycket använda, förstår ni, av familjen. Det finns ett och annat här som jag kanske är intresserad av. Säg, känner ni Mr. Durston? Han som äger antikaffären i byn. Det stämmer. Kan sina saker, den karn. Jag undrar, vad sägs om jag tar med honom hit för en titt? Ja, det går väl bra förstås. Jag får se till att farfar inte är här bara. Han förstår inte det här riktigt. Imorgon passar det. Lyckosar, få sova här. Det är bara för att du har mitt rum. Och den där odågan mitt. Härligt, jag kommer sova som en stock. Märkligt. Det har varit ett slott här. Vadå? Farfar berättade. Det brann ner tyvärr. Berätta om sägnen. Om Lady Alice. Vad intressant. Berätta. Jo, natten när det brann sägs det att hon och hennes två barn lyckades fly. Hur? Det fanns fängelsehål runt slottet och en underjordisk gång som ledde till kapellet. Vilket kapell? Åh, det finns kvar. Vi kan gå dit, om ni vill. Om vi har tid, din tur att ge den där snorungen frukost på sängen. Göra vad? Det där är Mr. Hennings klocka. Fort kaffe. Jag kan ta hans bricka. Och George kan ta Juniors. Ja, och skynda dig. Han är så otålig. Nej, vad är frågan om? Ut ur mitt rum! Vill du ha frukost på sängen, lilla gubben? Nej, vad gör du? Hjälp, han bit! Han bit! Ta bort honom! Vet du vad? Du är en elak liten snorvalp. Jag säger till pappa. Säg till honom. Så säger jag till min hund och äta upp dig! Ta bort honom! Ta bort den då! Du är den värsta pojken jag någonsin har träffat. Jag hatar dig!